gods och började samla på signaturmodeller. En signature model är en exakt replika av en känd gitarr. Vi kan ta till exempel en av de mest kända, Eric Claptons Blackie, som han spelade på väldigt, väldigt länge under Laila-albumet och så vidare. Han lånar ut den då till Custom Shop Fender och de gör en scanning och de gör en exakt kopia av varenda märke, varenda slitage. Clapton, han spelade ett solo på 7 minuter och innan hade han tänt en cigarett och så satte han cigaretten vid E-strängen. Och när solet tar slut då hade cigaretten brunnit ner och det brännmärket finns på gitarren och även på replika. Så att det är som en skön historia bakom varje gitarr här nere. Historien finns i viss mån på skyltar och sen finns den i viss mån i lurar om man vill höra lite extra. Om varför B.B. Kings gitarr heter Lucille eller hur Smoke on the Water-låten kom till. Och lite sånt. De här signaturmodellerna är ofta slitna och i vissa fall är de signerade av artisten själv. Den minsta upplagan är handsignerad då, kanske Slash, Billy Gibbons, Jimmy Page har vi signerade gitarrer av. Och alltihopa finns där nere till beskådan. Och jag är jätteglad att